Vad är psykisk ohälsa? Och vad är normalt i en elitidrottares värld? Eller vi som håller på med elitidrott, vad är normalt? Det är en bra fråga. Det finns ju större verktyg, fler verktyg för andra funktioner runt omkring klubben. Och så tror jag det ser ut för många runt omkring. Att man direkt vet vem man ska ringa till om man åker på en fysisk skada. Men du vet inte riktigt vem du ska ringa till om en spelare kommer att behöva hjälp med idrottspsykologi eller mentala frågor. Så att den är nog ganska dåligt organiserad i dagsläget. Det viktigaste som man ser trendmässigt är att man pratar då inte bara idrottsprestationspsykologi, som är egentligen det som har varit kärnan i många år, hur vi ska förbereda oss med nervositet eller med målsättningar eller så, utan väldigt mycket med den psykiska hälsadelen som har kommit upp. I dagens samhälle så finns ju väldigt mycket mer som krävs av en person, inte bara som aktiv, men som person att hantera. Och den ena kan påverka den andra, det behöver du ju inte göra. Men det som är viktigt är att förstå att det kanske finns ju, den ena benet behöver inte gå in i det andra. Psykisk hälsa behöver inte ha med idrottsprestation att göra, men det kan ju göra det. Att det jag tar med mig är ju det att vi måste kanske jobba med båda spåren för att någonstans se hur man kan då prestera och leverera topprestationer, för det är egentligen det som är vårt jobb. Men vi ska också ta hand om hela människan och det är väl viktigt att vi är lyhörda för att trots allt så är vi alla människor i botten. Ja, men just det här med mental hälsa och liksom att det har blivit så mycket om mental ohälsa är ändå någonting som jag reflekterar väldigt mycket över. Och det svåra är ju när man ska vara hård mot någon och kräva mer kanske. Och i andra stunder så måste man vara mjuk och lyssna. Och det tror jag man alltid har gjort i alla tider. Alltså som en bra, det är väl en tränares uppgift. Men nu har begreppet just mental ohälsa blivit mer och mer diffust på något sätt som jag inte är säker på att jag gillar. Nej, men jag tänker väl bara att det är okej att inte veta allt, men att man måste börja någonstans och våga ta dialogen. Det är nog ett väldigt stort steg bara det liksom. Och att man inte alltid behöver ha svar på allting i de dialogerna, utan att det ofta bara handlar om att lyssna, och att det många gånger kan vara en stor lösning på det, en stor del av lösningen på det, att bara lyssna och finnas tillgänglig. De här allvarliga grejerna, då får man försöka söka hjälp för direkt liksom, och få någon utifrån som faktiskt kan. Så är det. Och det finns ju hjälp att få. Det är bara ett samtal bort, eller hur kan man säga.